Algebra ska vi komma in på och ekvationer. Och första lilla avsnittet heter teckna och tolka uttryck. Då ska vi kolla först, vad är ett uttryck för någonting? Hela det här 2x plus 1, det kallas för ett algebraiskt uttryck. Det vill säga det innehåller någon slags bokstav. Den här bokstaven i det här fallet x kallas för en variabel. Det vill säga den kan variera. Man kan sätta in vilka siffror som helst istället för den där bokstaven. Så det är variabel. Framför där kan det finnas någon siffra och då kallas det för en koefficient. Till exempel 2x. Sen är det ett plus eller ett minus eller någonting. Och så kan det vara en ensam siffra som kallas för konstant eller konstantterm. Och den kan ju inte variera, det är ingen variabel, utan den har den värde den har, till exempel 3. Och som sagt, hela det här kallas för ett algebraiskt uttryck. Och algebra, det är alltså att vi räknar med bokstäver. Oftast x, men det kan även vara andra bokstäver. Så vi ska ta några exempel på det här. Vi ska för det första beräkna värdet av uttrycket som vi har uppe. Uttrycket 2x plus 1 om x är 4. Det betyder alltså att nu ska vi sätta in den här 4:an istället för x i uttrycket. Så 2x plus 3. Och här ska vi stoppa in 4. Därför att nu har vi fått bestämt för oss att x är värt 4. Så vi stoppar in 4:an där. Så vad blir det här då? 2. Men det här blir inte 24. Det betyder inte att 4:an står där och så blir det 2, 4, 24. Utan här emellan finns det ett gånger. De här skriver man inte ut, utan 2x betyder 2 gånger x. Så det måste vi observera, att däremellan är det alltid ett gånger. Så där har vi ett gånger. Och så plus 3. Och prioriteringsreglerna, de vet vi ju nu att gånger går före plus. Multiplikation går före plus. Ja, då tar vi det. 2 gånger 4 är 8. Plus 3. Och vi får 11. Så värdet för det här uttrycket 2x plus 1, det blir 11 om x är lika med 4. Vi ska ta ett exempel till. Och då har vi en rektangel som har den ena sidan som är 2a och den andra sidan är 3a. Och så ska vi teckna ett uttryck för det första omkretsen. Och omkretsen av en rektangel, det får man genom att plussa ihop alla sidor. För den här sidan är också 2a och den där är 3a. Då plussar vi ihop alla. Omkretsen, stort O, är lika med 2a plus 3a plus 2a plus 3a. Så hur många a har vi här? Vi har 2a plus 3a, då har vi 5a, vi har 7a, vi har 10a. Så ett uttryck för omkretsen är att omkretsen är lika med 10a. B, då ska vi ta arean. Och arean av en rektangel, det är basen gånger höjden. Skriver det här nere. Basen gånger höjden. Ja, basen gånger höjden. Basen är 3a gånger höjden som är 2a. Och hur multiplicerar man ihop det här då? Ja, vi tar siffror för sig och bokstäver för sig. 3 gånger 2 är 6. A gånger a är a upphöjt till 2. Däremellan är det egentligen inte gånger, men vi låter det vara så där. Så uttryck för arean är alltså 6a upphöjt till 2.